om man kollar på den här fantastiska kostymen då på kan vi bryta ner den lite? Vad är det liksom, har du någon favoritdetalj eller någonting som är... Mössan. Mössan. Nej, men jag tycker om allting. Jag tycker liksom det är liksom, jag kan säga att kostym och mask har byggt min roll. Ja. Verkligen. Det är liksom tack vare dem som rollen finns. Cilla Röby och Anna-Karin Lock, alltså de är fantastiska. De har verkligen byggt mig. Ja, det blir mycket enklare att gå in i rollen då också, eller? Absolut. Ja. Absolut. Det är ju liksom, det är så man får rollen. Mm.